Nej, gjorde du inte. Vänta nu, lyssna. Ja, men tror du det kommer gå lätt eller? Kolla, vilket kärlekspar. Kolla här. Men koppla på. Fattar vi är kär i varandra. Nej. Men släpp då. Åk då, Johanna. Men det går inte fortare sådär va? Det går ju bättre som du satt. Nej, det skulle ligga. Sätt dig på kuken. Sådär. Sådär. Är det här skönare? Vänta, vänta. Det här är skönt för mig. Kan jag bara släppa nu eller? Kör. Men gud, gick det bra? Ja, röven tog skrik. Ja, det gick bra för mig. Det gick bra. Var det skönt för mig?